embora. Já foi o Arrostácio. Você já? Ah. Hej och välkomna till en ny vlogg. Idag är det söndag den 4 november och vi ska åka till Grönalund. För det är så här Halloween. Halloween. Det är Halloween. Halloween. Det är Halloween. Hallå hostis. Det är det. Worst. Är du taggad på att åka karuseller? Ja. Ja. Jag är inte taggad. Nej, jag åker inte. Inte på spöken i alla fall. Jag vet inte om jag vågar gå någonting. Eller åka. Vi får se. Vågar du åka spökhuset eller gå? Jag vill inte säga någonting nu ifall jag inte gör det. Vi ser om vi får feeling. Bonnie Lura. Vågar du? Men titta inte. Vad vågar du då? Hon bara chillar. Du är lite hostig. Kuss, kuss! Okej, hejdå.